har växt så det knakar. Idag har vi hela 27 medlemsländer. Men organisationen har fått växtvärk och kritik för att vara för byråkratisk. Beslutsvägarna har varit långa och inte alltid så demokratiska. EUs svar på kritiken har varit att anta Lissabonfördraget. Nu ska vi åka ner till Bryssel och kolla hur EU fungerar. Men låt oss börja från början. 1995 blev Sverige och vi svenskar medlemmar i den europeiska unionen, EU. Äntligen framme i Bryssel. När man går här så kan man ju undra varför det bildades en europeisk union. Europa som har så många olikheter. Med Lissabonfördraget tillkommer en förenkling av beslutssystemet. I vissa fall tillämpas EUs egen variant av kvalificerad majoritet. Där ska två krav uppfyllas. Dels måste 15 av de 27 medlemsländerna rösta ja till ett förslag. Och de 15 länder måste representera minst 65% av EUs totala befolkning. Här bakom mig ligger EU-parlamentet. Parlamentet, det är folkets röst. Och var femte år röstar varje land fram sina EU-parlamentariker. Här jobbar politikerna i grupper. Svenska socialdemokrater jobbar med andra länders socialdemokrater. Liberalerna jobbar med andra liberaler och så vidare. Men Moderaterna sitter i den kristdemokratiska gruppen. Jag heter Kristoffer Fjellner och jag är moderatledamot i Europaparlamentet. Europaparlamentet är den enda del av EU som är direkt folkvalt. Dit man faktiskt röstar allmänna val och där vi representerar enskilda människor så att säga. Och Europaparlamentet får i Lissabonfördraget säga till och medbesluta att bestämma i nästan alla frågor som EU bestämmer om.